använder jag uttrycket välmående. Välmående Brynäs. Man krävde det där ännu mer, så var det 17 januari senast som Brynäs inte tog någon. Mycket, mycket bra. Två bra matcher i Karlskoga. Bäst plus minus liga. Här kommer Tyler Keller. Poängen 6 raka matcher. Går han köksvägen och det är 1-0 Brynäs direkt. Innan han kommer runt. Ser det var nära buren han går för att kunna vrida in den där. Och på bort. Gamla Gamle Rinken, numera monitor ERP Arena. Lätta. Men är mer och här är det en jätteräddning. När Keller framme för en till poäng. Sved nog till lite grann. Noterat att Theodor Pistek i den där kedjan senast. Han gjorde ju det avgörande målet i den första kvartsfinalen mot Södertälje. Sen dess har det varit blött krut. Här har Stenberg möjlighet efter Norbäck tar sig in. Och där är Norbäck med sitt första mål i slutspelet. Han har letat efter det där målet och Karlskoga gör liksom i matchen i Karlskoga för två dagar sedan. Precis, vi pratar lite om kedjan. Brynäs ska göra ett uppspel, ta upp den i banan. Kopacka som kommer bak, tappar pucken till Norbäck som snor den pucken, tar in den på mål och hittar mellan benen. Det är ingen isid på Leandersson som är tillbaka i spelet för Karlskoga i den här matchen. Här kommer Kvist framåt, får med sig Johan Larsson. Kolla till höger, då kommer Kinnvall. Kinnvall med läge, Kinnvall sätter på ett Brynäs och gör sitt andra mål i det här slutspelet. Gör mål i match 3 mot Karlskoga. Och här också. Och backen på en rejäl kyssa Greg Scott. Den såg ut att vara helt clean. In i kroppen. Forell över till Plato. 2-2! Studsar dit bort mot Pistek. Två minuter kvar att spela av den tredje perioden. Inne framför mål finns Edvard. Sen är det helt fri och lyfter den i mål! Det är 3-2 Karlskoga! Där. Inte bara sätta den mot mål utan ta emot den. Skrisko flyttar sidled, lyfter upp den. När Karlskoga försöker få ut den här pucken, lyckas inte med det. Den stannas där och Mix Indrasis. Brynäs kommer att få en chans till. Här är Anton Redin. Redin laddar bössa på Kinnvall. Den styr där och det är 3-3! Ja, Brynäs kvitterar med 16 sekunder kvar. Ja, det är ett spel och tryck mot målet. Anton Redin som tar den där mot mål snabbt. 20 sekunder kvar. Numerärt överläge hemmalaget. Hjälver tekar mot Johan Larsson. Kinnvall är det som plockar ut den. Över till Mix Indrasis. Ner här då. Här kommer läget för Redin. Över till Johan Larsson som avgör. Brynäs är i hockeyallsvensk final. Johan Larsson, matchvinnare. Ja, vad skönt att tänka. Vad känner du om hela den här serien mot Karlskoga? Vad är det för serien ni har fått spela? Ja, men det har varit en bra serie. Ända från första matchen, overtime och sen...